en train qu'il y a sur le film, machin. Allez, det är första bra motståndet som vi mötte nu, tycker jag. Och det är, vi har våra stunder. Vi har våra stunder positivt och mindre bra, om vi ser det så, plus och minus. Det är en del saker som vi vill jobba på. Försvarsspel. Anfallsspel har vi inte tränat på så himla mycket, men det kommer. Nej, vi har inte reflekterat så mycket över matchen, utan det kommer mer om ett par dagar. Om vi säger första halvlek då, vad är din intryck av den? Vi börjar väldigt darrigt, vi har väldigt mycket respekt för dem och det funkar inte. Ska vi vara topp 3 i Superettan så liksom vi får ge hjärnet, vi får ta respekt för någon. Och vi var lite passiva tycker jag, men sen börjar vi jobba oss in i matchen, börja kriga och kötta. Och vi kommer stundtals så kommer vi in i matchen. Vi har våra, som sagt, våra lägen. Tycker att vi borde gjort mål på någon av dem. Varför tror du att det inte blir någon mål idag? Det är för att vi har lagt mycket energi på försvarsspelet. Och inte tränat så jättemycket på anfallsspelet. Men jag tror det kommer. Det kommer absolut på lördag. Tar vi nya tag så tror jag det kommer lossna. Lördag är ju dags för tävlingsmatch. Vad är dina tankar och är du taggad? Absolut, absolut. Till max 100. Det är 3 poäng som gäller. Ingenting annat. Då ska du lycka till. Tusen tack.